52 24 beräknar 10 mm en dag. Så skriver jag det här, 10 mm. Hur många liter vatten får en rektangulär tomt med måtten 4 meter gånger 40 meter gånger 50 meter? Så har vi omvandlar först 40 meter i millimeter. Antingen ni omvandlar den i centimeter, därför att vi har ju en millimeter är lika med en kubikcentimeter. Eller ni kan omvandla även i deciliter. Decimeter. En liter är lika med en kubikdecimeter. De här två kan vi använda. Okej? Men jag skulle kunna använda i centimeter istället. Så här är det en centimeter. Och vet vi att det här är en meter är 100 centimeter. Så har vi 40 multiplicerat med en meter betyder det. Så har vi 40 multiplicerat med 100 centimeter. Så har vi 4000 centimeter. Så har vi 50 meter. Det motsvarar 5000 centimeter. Så det ser ut så här. Den är jättelång så. Och det är jättelångt så. Och sen finns vi våra lite så. Så blir det den här som vi pratar om. Som är en centimeter bara. Hög. En centimeter. Så regnar det så mycket så bara. Så basen. Det här är vår bas. Som är 40. Eller 4000 centimeter. Bredden som är 50. Eller 5000 centimeter. Och höjden som är 1 centimeter. Så har vi volym är lika med 4000 centimeter. Multiplicera med 50000. Nej, 5000. Centimeter multiplicerar med 1 centimeter. Så har vi 20. 5 gånger 4 eller 4 gånger 5 är 20. Och sen har vi 6 nollor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kubik centimeter. Och det motsvarar 20 miljoner milliliter. Och vi vet att en liter är 1000 milliliter. Så om vi dividerar det här med 1000 så får vi 20 000